I den här uppgiften ska vi då rita grafen. Och Då tar jag fram mitt GeoGebra och så, sen så smackar vi in funktionen här. Jag kallar den stora v av x. Sådär. Lika med. Och så sen så skriver vi in det här. Vi har pi gånger x i kvadrat. Parentes. Fyra minus. X i kvadrat, sådär. Går ut utanför parentesen och så delar vi med tre. Sådär. Och så sen så trycker vi då Enter. Sådär. Så då får vi det här området. Jag ska ta och zooma lite grann. Vi ska flytta så sådär lite grann också. Så. Det som jag är intresserad av, det är ju det här området mellan noll och två här. Så vi tar och höjer den här lite grann. Så, Så där ser grafen ut då. Perfekt!